Nu följer nyhetshelgen med Ingrid och Maria. Allesammans. Välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt av Nyhetshelgen. Idag med nummer 120. Jag heter Maria Selander, med mig som alltid min vän och kollega Ingrid Karlqvist. Här är jag. Idag, Ingrid, så har vi som huvudrubrik barnoffer, och det låter ju inget vidare. Nej, men det är ju precis vad vi ser nu. Det var ju häromdagen som två stycken barn är ute i en sandlåda, tror jag, i Flemingsberg utanför Stockholm, träffades av två förlupna kulor, studsande kulor möjligtvis, i benen. Och jag menar, innan dess har vi haft Adriana som sköts när hon var ute med hunden. Vi har den somaliske pojken som dog av en granatattack i Biskopsgården. Ja, det var någon liten flicka väl som blev sprängd i luften, va? När hon satt i sin pappas bil, om jag inte minns helt fel. Också i Göteborg. Och för att inte då tala om alla svenska barn som rånas, våldtas, hotas, mobbas, behandlas fruktansvärt illa. Så, och det är helt tydligt då, menar ju vi, att politikerna offrar våra barn på massinvandringens altare. Det är mycket tydligt, och även kvinnor för den delen. Det är, har blivit den starkes kultur, eller vad ska man säga, den starkes värld. Ja, djungens lag. Ja, djungens lag. Exakt. Vi ska prata mer om detta om en liten stund. Rubrik nummer två, stoppa sprutkampanjen. De här förbaskade sprutorna som har fått oss avstängda från YouTube igen. Men vi envisas. Det programmet innehöll inget sprutnytt. Däremot så tror jag att det var gaysofforna. Nämen! Okej. Okay. De gav ingen förklaring. Aha. Men vi hade inget sprutnytt i det programmet. Däremot så hade vi gaysofforna. Så man får inte ens konstatera att IKEA gör reklam för då sån här HBT-soffor? Nej, tydligen inte. Det går ju inte att veta vad YouTube har för några regler. En som man nu vill följa dem, så går ju inte det att göra, därför att det är så himla otydligt. Då får man sitta och bara säga PK-saker, och då kan vi ju lägga ner verksamheten fullständigt. Och då var det ju så, för er som, det var inte många av er som hittade, för att vi gjorde nämligen så att vi la ut som premiär på min YouTube-kanal som jag aldrig har använt. Det är bara att jag är inloggad via den. Men det är bara 348 eller någonting som har hittat det programmet. Så att, och det är inte så konstigt, för ni prenumererar ju på Hopp för Sverige. Och så, ja. Ja, men de flesta vet ju vid det här laget att när vi inte dyker upp på YouTube, så ska man gå in på ingridomaria.se, för där finns vi ju alltid via vår egen plattform Nontube och även Rumble, och givetvis ljudpoddarna då också, ljudpoddplattformarna. Men sprutkampanjen som pågår, den ska vi prata om, och varför den borde stoppas. Vi kommer dit här om en stund. I början av programmet här vill vi ta upp en liten bit om imamens hat dock. Ja, det är ju då Kvällsposten och den här, får man ändå säga, duktiga reportern Jenny Strindlöf, hon som gjorde sig ett namn genom att så kallat infiltrera högerrörelsen. Men hon har faktiskt gjort en hel del bra grejer på Kvällsposten. Och för ett halvår sen så skrev hon om att Rosengårds imamen Bassem Mahmoud predikade avsky mot judar och brobyggande imamer. Ja, det var ett löjligt uttryck. Han är i full gång igen.
Och detta är ju inte det minsta konstigt. Nej. Därför att det han gör, han predikar Koranen, han predikar islam, och då är det så. De anser att muslimer står över alla andra, och för oss otrogna ska de bara visa hat och avsky. Mm. Det är islam. Mm. Så är det, och det här då att imamen har pratat, talat om judar som apor och grisar, det är ju inte saker han har gripit ur luften, utan det finns i urkunderna, och nu har vi researchat lite här och sett att det finns andra imamer på nätet som tar avstånd och menar på att men, ja, visserligen det står så, men det var inte menat så, man menar inte alla judar. Utan, det var en särskild historisk händelse, och just de judarna var grisar som hoppas avkomma. Ja, precis. Ja. Och det är minsann så står det likadant i liknande saker i Bibeln, försökte han dra till med den här imamen på fråga imamen, och tog jättekonstiga exempel som inte alls hade någonting med judar att göra, eller någon annan folkgrupp heller för den delen. Nej, det är så dumt. Men jag menar, det är bra att man skriver om de här imamerna. Det tråkiga är att det framställs som om han är ett undantag. Mm. Alltså det finns säkert imamer som inte predikar hat mot oss, men då gör de egentligen fel. Mm. Och de kommer inte att räknas som riktiga muslimer av umman, den stora muslimska befolkningsgruppen. En annan grej man kan läsa här i Jenny Strindlövs artikel om just den här imamen Bassem Mahmoud, det är att han har tydligen varit väldigt upprörd över att muslimska studenter springer runt och viftar med svenska flaggor, därför att det är ett kors på den svenska flaggan, och då säger han så här: de som bär kors ska inte erbjudas bön, eftersom det är vår övertygelse att dessa människor är fulländade kättare. Om någon bär ett kors på sina kläder utan att vara medveten om det, då beordrar vi honom att ta av det. När helst profeten såg ett kors i ett tyg eller på någons kläder eller vad som helst, så förstörde han det. Ja, det förvånar mig inte ett dugg, eftersom profeten, den så kallade Muhammed, var världens största OCD-are någonsin. Så att han greps av tvångstankar när han såg kors, det är ju bara... Ja, men jag menar, alltså, det är ju helt makalöst. Alltså, vi är väldigt upprörda över att många från muslimska och även andra länder springer omkring med sitt eget hemlands flagga när de har tagit en svensk studentexamen på en svensk gymnasieskola. Men han som har flyttat till det kristna Sverige, han säger att det är en kättarnas symbol som han sliter ifrån muslimer som viftar med den svenska flaggan. Alltså, kan det finnas ett bättre exempel på det självhat som det svenska samhället har skickat ut som signaler till honom, så att han tycker att det här är fullständigt rimligt. Och just vad det, jag kom precis att tänka på en annan grej, jag vet inte om du kommer ihåg att vi blev faktiskt kontaktade för några år sedan av en alldeles förtvivlad ung man, jag tror att han var från Afrika någonstans. Och han var väldigt glad över att vara i Sverige och trivdes jättebra här och tyckte att allting var fantastiskt. Och han gick runt med en svensk flagga på sin jacka, för att han tyckte så mycket om Sverige. Och då inträffade följande, nämligen att han blev överfallen av landsmän som försökte slita av honom jackan, eller åtminstone slita av den här svenska flaggan. Och folk som sa precis det: du kan inte gå runt med den här, med korset, och du är muslim och du får inte det, och bla bla bla. Så att de har ju sina egna, liksom alla försök, utbrytningsförsök om man säger så, assimilationsförsök trycks ofta ner av den egna gruppen. Ja, precis. Och hur kan ett land tillåta detta? Alltså, man förtrycker sina egna. Vi får inte uttrycka oss, för då ska vi inför rätta för hets mot folkgrupp. Medan man bjuder in fienden och ger dem alla vapen, alla möjliga vapen för att slå ner oss och trycka undan oss från vårt eget land. Mm. Ja, jag ska bara nämna i det här sammanhanget att en som blev oerhört arg över detta med Bassem Mahmoud, det var EU-parlamentarikern Charlie Weimers som skrev argt på Twitter: ut ur mitt land. Ja. Och det gjorde han alldeles rätt i, tycker jag. Absolut. Mm.
Du, vi kan ju bara tipsa om att Bitte Asamo har skrivit en väldigt bra krönika om hatet mot svenskarna. Och sen så vill jag prata en liten stund om Annika Borg, prästen som gjorde sig känd i samband med den här Min Kors-kampanjen. Och hon skriver en väldigt intressant artikel där hon menar att hon försökte då för 10 år sedan prata med sina kollegor i kyrkan om den liksom kristendomen och kyrkans identitet kontra islam. Och hon blev ju då helt utfryst och hon konstaterar nu då att vi har förlorat 10 år. För att nu äntligen tror hon att vi skulle kunna ha den här diskussionen. Ja, och hon konstaterar ju också att det är fullständigt naturliga att naturligtvis är ju inte Mohammed en profet för kristna. Nej. Och islam har ingenting med kristendomen att göra och det är bara löjligt att hålla på och påstå sådana saker. Och vi är syskon. Och, nej, det är vi faktiskt inte alls. Nej, men ska du inte berätta att du var en av dem som gjorde att hon tystades? Ja, alltså hon var ju kontroversiell redan innan och det var ju därför jag ringde upp henne. Men när vi startade Dispatch så gjorde jag en intervju med henne. Jag minns inte vilket sammanhang nu, men det hade ju någonting med kristendom och islam att göra naturligtvis. Och hon blev så totalt bombarderad av hat och förföljelse från de här dårarna på Segloras media. Ja, för att hon hade haft fräckheten att låta sig intervjuas av Dispatch International. För det visste ju alla att det var en nazisttidning. Trots att mer än hälften av skribenterna var judar. Ja, det bryr de sig inte om. Nej. Och de försökte, det var Helle Klein och så var det den här No Nemo kallar han sig på Twitter och vad är det han heter? Är det han den där vridne? Mattias. Ja, de gick i bräschen för den här förföljelsen av Annika Borg och var inte kloka. Alltså de höll på och de försökte få mig att lämna ut våra mejlutväxlingar. Han ringde upp mig, den här Irving heter han det? Nej, Ja. Och så här, och man var ju lite naiv på den tiden för vi var ju inte riktigt förberedda när vi startade Dispatch för den här liksom, ja, kriget som skulle dras igång mot oss. Utan jag var ju fortfarande lite så här TT-reporter i huvudet och fattade inte vad det var frågan om, hur man kunde bete sig så mot kollegor. Men ja, där började i alla fall, det var precis när vi hade startat och där började kriget kan man säga mot oss och mot Annika Borg. Och jag är fortfarande än i denna dag lite ledsen över att jag försatte henne i den knipan, men det var ju naturligtvis inte, alltså jag trodde ju aldrig att reaktionen, att de skulle bete sig så som de gjorde mot henne. Nej, men och det är ju det precis hon menar att vi har förlorat 10 år på grund av de här människorna och på grund av att de lyckades skrämma Annika Borgs fränder, alla de som kunde ha lyft den här diskussionen om islam och Svenska kyrkans islamifiering och det här. Så att det är ju dem, det är ju inte Annika och det är inte du och det är inte jag, det är de hatarna som har medvetet förhalat den här livsviktiga diskussionen. Och då kan också passa på att tipsa om Chris Forsnes sommarprogram på SWEB-TV som jag precis har lyssnat på, där hon tar med oss på en historielektion runt om i Europa och just att det är så viktigt att folk förstår saker. Alltså vi klarar oss inte utan kunskap om vår historia. Nej. Och så slutar hon då med Europas ärkefiende islam. Och berättar om slaget vid Poitiers 732 och varför det är så viktigt och varför det finns inympat i vårt generationsminne, men att vi nu inte riktigt förstår det för vi får inte kunskapen nu. Nej. Ja, det låter spännande. Det får ni ta och lyssna på. Vi hastar vidare till blocket som vi kallar katastrofen i svensk politik. Och det tänker ni så här, ja den har väl pågått länge. Men det som är intressant är ju att, som vi pratade om i förra podden, det är att det är lite sprickor i fasaden. Man ser här och där tecken på att fler och fler börjar dra rätt slutsatser. Ja. Och talar om skägget.
Ja, som liksom har förstått det som vi har tjatat om väldigt länge nu, att Socialdemokraterna är enbart intresserade av att sitta kvar vid makten. De kan sälja sin egen mor bara för att sitta kvar vid makten, föra vilken politik som helst, samt att de har medvetet övergett sina kärnväljare för att få in muslimer. Och det är därför inga muslimer utvisar. Det är därför muslimer ska fortsätta komma. För de är enkel valboskap för sossarna. Mm. Ja, och en som har dratt samma slutsatser som du och jag vad det gäller kring sossarnas strategi, eller vad man ska säga, det är ju då Henrik Jönsson. I en ledarkrönika i Göteborgs-Posten så förklarar han ju då ett begrepp som kallas för sunk cost fallacy. Alltså det är ett beteendeekonomiskt begrepp som går ut på att man är ovillig att backa från dåliga beslut när man har investerat mycket resurser i dem. Och nu har ju sossarna redan gått all in på allt det här, så de kan inte riktigt backa sig ur den här knipan de är, utan deras enda vapen är att fortsätta med den här SD-torretsen som de håller på med. Precis. Mm. Och i sin senaste video som han publicerade i lördag så kallar han SMP-regeringen för zombie-regeringen. Och det har verkligen sina poänger. Begreppet zombie kommer från haitisk voodoo och har i modern tid kommit att beskriva återuppståndna men själsligen döda mytologiska väsen. Berättelser om odöda har funnits ända sedan medeltiden, men skillnaden är att den moderna zombien återuppväcks av andra människor genom olika typer av ritualer eller misslyckade vetenskapliga experiment. Karaktäristiskt för dagens zombies är att de är mycket svåra att bekämpa, att de aspirerar på att ta över civilisationen och att de har ett mycket enkelspårigt modus operandi. Att på grund av detta jämföra Löfven-regeringen med zombies kan tyckas både orättvist och överdrivet, men de tematiska likheterna är faktiskt påfallande. Båda återuppstår ständigt från de döda. Båda vill envist införliva ovilliga människor i sitt eget kollektiv. Och båda upprepar ständigt ett enfaldigt mantra. Detta beror på att mantrat är kopplat till respektive grupps överlevnadsinstinkt, och det måste därför ständigt vara på deras läppar. Men där färska hjärnor räcker för att hålla zombiepopulationen på gott humör, så överlever den svenska zombieregeringen endast så länge den kan övertyga sina egna väljare om vikten av att isolera Sverigedemokraterna från allt politiskt inflytande. Samtliga regeringssamarbetande partier har som konsekvens tvingats återuppstå som zombiepartier för att kunna fortsätta sitt liv vid makten. Detta genom att man offrat sin egen politik på SD-isolationens altare. Strategin är påtagligt tveksam eftersom väljarstödet för zombiepolitik är starkt fallande. Detta faktum illustreras både av det faktum att Liberalerna nyligen lämnade zombietillståndet efter januariavtalet, så kommer vi eftersträva en borgerlig regering, och att Vänsterpartiet slutligen var tvunget att försvara sitt politiska existensberättigande med en misstroendeförklaring mot statsministern. Vi kommer nu att söka en misstroendeomröstning i Sveriges riksdag. För regeringens borgerliga väljare vill inte ha en finansminister som angriper utdelningsreglerna, en socialförsäkringsminister som återkommande hotar hela välfärdsbranschen, och en klimatminister som vill lägga ner viktiga flygplatser. Idag kan regeringen ge besked att de vill avveckla Bromma flygplats. Och regeringens vänsterväljare vill inte ha fri hyressättning, skattesänkningar och marknadsliberaliseringar. I ett budgetsamarbete krokar av Vänsterpartiet från budgeten och genomför en liberal reformagenda. På grund av detta måste kvarvarande zombiepartier nu intensifiera sin kritik av oppositionen i paritet med att väljarnas intresse för SD-isolation faller.
Jag accepterar inte detta. Jag vill dra en röd linje mot detta. Det här är inget parti som Kristersson och Bors kommer att klara av att tämja. Högerextremism går inte att tämja. Den måste man ta avstånd ifrån. Och det är i detta ljus man måste förstå zombiepartiernas närmast hysteriska angrepp på moderatledaren Ulf Kristerssons användande av ordet belastning. Det kan vara en av hans bästa någonsin faktiskt, Ingrid, bara i det här lilla klippet, säger gärna hela, hos Henrik Jönsson, så lyckas han få med Peter Hultqvists lapp och jag accepterar inte detta högerextremist, och han lyckas få med Annie Lööfs kroka av Vänsterpartiet, Bolunds otroligt dryga uppsyn när han tror att nu ska Bromma flygplats läggas ner och mycket annat smått och gott, och den här liknelsen med zombies är ju klockren. Verkligen, den är ju dråplig, men den är ju faktiskt också väldigt sann. Just det här att de uppför sig som zombier som bara går omkring och skriker häste. Och det har ju nu blivit uppenbart för allt fler svenskar. Jag menar, Peter Hultqvists framträdande där, det var ju inte precis att någon blev rädd och tänkte, åh, de går inte att tämja, det är nog bäst vi inte röstar på dem. Det får ju bara motsatt effekt nu för tiden. Jag tror att det var framförallt riktat till de egna, va? Tror du inte det är partitrogna, och stärka dem liksom i deras, ja, vi slåss mot nazister. Jag vet inte, jag tyckte hela han, just det framträdandet, det var så vansinnigt pinsamt. Ja. Och man såg de enda positiva omdömena man såg på Twitter, det var från andra sossar som tyckte, där satte han ner foten, med stort patos och så vidare, men de allra flesta människor skrattade åt honom. Och Henrik Jönsson konstaterar också det både i den här videokrönikan och även i sin ledarkrönikan, att alltså intresset för den här zombiepolitiken är verkligen vikande i alla läger. Folk inte har det här längre. Nu är ju problemen i Sverige så groteska att det blir ju idiotiskt att säga till folk att det kommer att göra det värre. Det är ju det enda parti som inte har något som helst ansvar i att vi befinner oss i den situation vi gör. Medan däremot sossarna och även Moderaterna bär skuld i detta. Mm. Men Moderaterna har åtminstone backat från det och förstår problemen, medan sossarna bara vill fortsätta göra det de har gjort i 100 år. Mm. Ja, därför att de kan ju inte, nu är ju den liksom det slottet, alltså den genren eller vad vi ska kalla det, är ju redan inmutad nu. Alltså Ebba och Uffe har ju redan sagt att ja, vi kan samarbeta med SD, så det enda kvarvarande alternativet för sossarna, det är ju motsatsen. Mm. Att fortsätta med zombie-grejer. Men det blir ju helt absurd när vi har såna enorma problem i samhället och de fortsätter stapla fram, som du säger, och bara skrika SD. Ja. Och framförallt så kan man ju notera att folk i utlandet undrar ju verkligen vad i hela fridens namn det är vi håller på med i Sverige. Vi har ju pratat innan om att Duran-killarna har intresserat sig särskilt för Sverige, och nu läser vi i Jyllandsposten att Pia Kjærsgaard, alltså Dansk Folkepartis före detta partiledare, är mycket, mycket orolig för Sverige och skriver att hon kan inte begripa hur vi kunde hamna här och hur vi har tänkt och vad det är som händer. Och hon är chockad och förtvivlad. Hon beklagar att det inte blev något extraval, för att hon menar på att det kunde varit en historisk chans för Sverige. Ja. Ja, precis. Nu tror jag att vi får den historiska chansen nästa år, därför att de här problemen som har kommit upp till ytan nu, de kommer inte att försvinna. Alltså jag tror vi har nått någon slags tipping point nu, när det liksom bara, det ballar ur överallt nu. Mm. Mm. Och hon frågar sig, kommer Sverige att existera om 50-60 år? Mm. Ja, fortsätter vi som nu så är svaret nej. Då kommer danskarna verkligen att bo granne med Vilda Östern, som en del av dem har börjat kalla oss för nu. Till skillnad från Vilda Västern så är det nu vi som är Vilda Östern. Mm. Men det är därför det är så viktigt att hela tiden prata om att vi är i en
väldigt allvarlig situation. Men det går att lösa med massåtervandring. Det är det ni får inte ge upp och tänka. Aj, det är helt kört för Sverige. Jag kan lika bra flytta utomlands. Jag kan hänga mig. Jag kan bara... skita i allting, sitta ihjäl med eller någonting. Ibland känner man ju så, och det är ju helt naturligt, men både du och jag är ju mycket inne på att vi måste försöka vitpillra er och liksom få er att tänka att nej, det är vårt land och vi ska fan inte ge upp det utan kamp åtminstone. Nej, självklart. Ett litet vitpiller tycker jag är, ursäkta, det är att Jörgen Wittfeldt, chefredaktör för Kvartal, får lov att skriva en debattartikel i Dagens Nyheter där han är ganska tydlig med att vi kan inte hålla på med den här semantiken. Mm. Alltså vilka ord folk använder, människors lika värde. Alltså att bara hela tiden prata runt omkring problemet och spotta ur oss floskler. Det krävs handling nu, men att det är inte på något sätt för sent, men det måste ju liksom, det måste ju hända någonting. Jag tyckte det var väldigt, det var mycket anmärkningsvärt att han fick skriva den här artikeln i DN av alla ställen. Ja, precis. Sen tycker jag då att ja han kommer ju inte, han vågar ju inte nämna det viktigaste, alltså nämligen återvandring. Men det som du sa, det här är så långt man kan gå i DN, och det är ändå viktigt att han än en gång visar hur journalister har vägrat att ta i vår tids viktigaste frågor, därför att det kunde gynna Sverigedemokraterna och sådär. Det är inte journalisternas uppgift att fundera på vem som gynnas eller missgynnas av att man avslöjar fakta. Man konstaterar ju det också, man gör ju inte det inom något annat politikområde eller område överhuvudtaget, sådana överväganden, utan det är ju konsekvensneutralitet som gäller. Och han avslutar ju med att lägga den primära skulden faktiskt hos opinionsbildare och journalister, och menar på att det är framförallt det klustret i samhället som måste ta sig i kragen och sluta upp med den här SD-touretsen och tramset. Ja, hur de nu ska göra det. Jag vet inte. Men alltså, du sa ju när den här polisen Andreas Dahlman blev skjuten, så sa du nu vänder det, och det här kommer inte och liksom folk att acceptera, det kommer att bli ett jäkla liv. Det tog, jag var ju mer pessimistisk där, och tyvärr hade jag rätt, det tog en vecka eller två kanske. Så nu hör man ingenting om det. Nu har alltså två små barn blivit träffade av förlupna kulor i en söderförort till Stockholm. Det är redan borta från rubrikerna vad jag kan se. Jag kollade igenom tidningarna idag, så låg det jättelångt ner. Mm. Och det är alltså, vad är det, två dagar sedan det hände? Ja, det är, alltså, jag vill ju ändå säga så att anledningen till att vi inte hör så mycket om Andreas Dahlman längre, det är ju naturligtvis för att den misstänkta är gripen och nu inväntar man ett åtal och en rättegång. Så att det kommer ju inte, det kommer ju komma upp igen. Ja, men jag tänker, det kommer det, Ingrid, förlåt att jag avbryter. Jag måste bara avsluta min tanke där. Jag bara tänker på den här indignationen och nu måste någonting ske. Alltså den tändande gnistan som gör att någonting verkligen händer. Det finns ingen gnista i världen som kan tända denna regering vi har nu, uppenbarligen. De vägrar skrida till handling. Det första som hände nu efter den här, det hände alltså vid 8-tiden i lördags och kväll. Det var att olika ministrar, Micke Damberg, vad heter han, Svamlis, vad heter han på riktigt? Stefan Löfven. Ja, just det, Stefan Löfven heter han, just det. Och andra, Mogge, de gick ut på Twitter och de beklagade, de var ledsna och de hade ångest. Mogge, sin vana trogen, gjorde ju så att han gick till attack. Ja. Istället för att säga då att jag är justitieminister och den högsta ansvarige för att det ser ut så här, så hoppade han på stackars Tobias Billström för att han gjorde politik av detta. Vad ska en politiker göra om inte göra politik av saker? Ja, det är helt bisarrt. Tobias Billström skrev så här: det här sker på din vakt, Johansson Morgan. Barn skjuts i vårt land och vad gör du och regeringen? Vänder er på andra sidan i hängmattan? Och då svarar Morgan Johansson: på
barn blir skottskadade och moderaternas reaktioner att raljera och driva partipolitik, det är ovärdigt. Var i raljerandet ligger vet jag inte. Han är ju, Tobias Billström är ju rasande och frågar helt rättmätigt, vad gör du och regeringen? Mm. De gör ju ingenting. Nej, och då ska nej. Han försvara sig med att han gör partipolitik. För nu ska vi bara gråta, Maria. Nu ska vi ska konstatera att ja, det är sånt här som händer utan att man, ingen har något ansvar. Alltså, och det är det han vill att folk ska fortsätta tro. Att det här är som en naturlig utveckling. Jag har en släkting som brukar säga det. Ja, men det är utvecklingen. Nej, det är inte utveckling. Det är ingenting som händer av sig själv. Detta är planerat och genomfört metodiskt under decennier. Där man har bytt ut Sveriges fridsamma befolkning mot människor från betydligt våldsammare kulturer. Mm. Och vi ska komma, jag ska bara säga det också, att hon Maria Hind alias, som är sosa av någon konstig anledning, hon är rätt bra ibland, men hon skriver också många dumheter. Men hon skrev så här: jag har hållit mig från att kommentera skjutningen av barnen, hon skriver på mig. Barnen! För jag vet inte vad jag ska skriva utan att passera alla civiliserade gränser, istället för att vara övertydlig om vad du, Mogga, alltså, och regeringen ska göra, så stör du dig på det Tobias skriver. Seriöst! Ja. Det är rätt tufft för att vara en... Ja, som sagt, hon blandar högt och lågt den där Hindalias och vin och vatten, och ibland är hon bra, och det var hon här. Mm. Det är bra att hon är tydlig. Men du Ingrid, det handlar ju om barn. Just det, för sådär en 10 år sedan så var det väldigt viktigt att skrika barn. Mm. Fast man då egentligen menade vuxna, men så här lät det på den tiden. Välkomna till Eftersnack, det kokar i studion, nu kör vi så det ryker. Vi tänkte börja prata om ensamkommande flyktingbarn. Problem det, här handlar om barn. Det här handlar om barn. Du pratar. För fan alltså. Ner oss. Nej, jag försöker prata också. För du slutar aldrig. Och det är som så här, det handlar om barn. Varför, och barn är inte så. Vill de inte vara i fosterhem då? Jag har ett barn i foster, som min foster är placerat hos mig. Och den, och är det en sån här unge? Ja, det är ett sånt. Hur gammal är den då? Det barnet är 13 år. Jaha. Ja. Jag tror vi får lugna ner det lite. Ursäkta mig, Margret, nu får du lugna ner det lite. Du får känna lugnet lite. Känn lugnet. Demokrater respekterar varandras åsikter, olika åsikter. Man stöter och blöter åsikter. Men du respekterar inte civiliserade toner och samtal. Men du kan inte diskutera med civiliserad ton. Du är alltså ingen demokrat. Vi gör så, du får ta lite glas vatten och lugna dig lite. Vi går vidare och kollar och ser vad som händer här borta. Alltså Lamotte är ju helt obetalbar här. Nu får du gå och ta dig ett glas vatten och lugna ner dig. Men visst är det fantastiskt, den här Margrethe Heirås heter hon. Hon är tydligen någon tandläkare. Och jag tror debatten handlade om just det här att man skulle ge gratis tandvård. Nej, jag tror att det var det här alltså från 2012. Och var det inte så här att det handlade om, du vet, att man skulle åldersbestämma de här ensamkommande via tänderna? Det är där hon kommer in som tandläkare. Jag tror att det är det som är kopplingen. Ja. Och det har ju blivit helt klassiskt hennes. Det handlar om barn! Och det är fantastiskt, för att där står Lamotte och pratar med bland annat Björn Söder. Och hon älgar sig fram, slår sig fram och börjar skrika. Och säger, du slutar aldrig prata. Det är roligt. Noterade du hur hon knuffar undan en liten Hanif Bali som en vante, och det var ju innan han började styrketräna och blev lite krampigare som han är nu. Han bara flyger som en liten vante och hon är som en ångvält. Men anledningen till att vi visar det här klippet, förutom liksom själva grejen, det handlar om barn, och nu handlar det verkligen om barn och barns säkerhet. Det är lite grann, alltså min tanke där var att vi har ändå, jag vill också visa det med tanke på att vi har ändå kommit lite längre sedan 2012. Det är en liten tröst tycker jag. Ja, jag tycker nog ändå att vi har kommit ganska mycket längre sedan 2012. Ja. Därför att nu har vi så många
alternativa medier. Vi har så många politiker som numera faktiskt har börjat kalla en spade för en spade. Så att vi är i en mycket, mycket bättre situation. Och det gäller att ta vara på de vita pillren. Ja, men hur reaktionerna då i kölvattnet har vi ju redan varit, av den här skjutningen har vi ju redan varit inne på vad det gäller Billström och Maria Hind alias och Löfven skrev ett patetiskt inlägg som vi inte ska delge er för det orkar vi inte. Nej. Jimmy rantade lite på Twitter och han var ju som vanligt tydlig bra. Mm. Konstaterar att tryggheten är helt sönderslagen i miljoner bitar för svenskarna och alltså alla som befinner sig i Sverige, och varför är det ingen som gör något? Sara Skyttedal skrev på Twitter nej ut i princip. Ja, ja. Caroline Dahlman i Bulletin skriver, men gör någonting då, strunta nu i den där familjeveckan och satsa pengarna istället på att skapa trygghet. Nu vet jag inte om hon kommer med något riktigt förslag, men fler och fler tycker att alltså, det får vara slut på detta bara, oj som det har blivit, oj oj oj, nu ska vi ta varandra i händerna och sjunga We Shall Overcome. Men det är som... Det som verkligen skrämde skiten ur mig, det var Katarina Janouchs intervju med en uppgiven polis som säger vi jobbar i krigszoner men vi är inte rustade för krig. Nej. Det här har ju been a long time coming. Jag intervjuade vår vän Olle Fjordgren redan 2013, säkerhetsexperten som redan då talade om asymmetriskt inbördeskrig. Intervjuade honom igen för Ingrid Maria för ett par år sedan. Han sa samma sak då, det har inte blivit bättre, snarare har det här inbördeskriget intensifierats. Och det är en, vad ska vi säga, det är en balkanisering, det är en libanonisering. Alltså det som har föregått de här krigen på Balkan och i Libanon, det är precis det vi ser nu. Ja, ja, precis så. Precis så. Och när poliserna då beskriver, det är ju inte den första, men han är väldigt tydlig, den här polisen, hur de kommer in i de här områdena, ett par stycken, de har skyddsväst, men skyddsvästarna gjorde för, alltså mot pistolskott. Men de människor de möter har tillgång till automatvapen, Kalashnikov, den kalibern skyddar inte skyddsvästarna mot. Och alltså det är överhuvudtaget, och just att han också beskriver att hur de kommer ut där och det begås brott efter brott. De säljer narkotika mitt framför ögonen på polisen. Det är trafikbrott, det är allt möjligt. Men deras uppgift är inte att bötfälla eller gripa. Därför då kan de ju tricka dessa människor som tar till våld. Så det är precis som vi har sagt, det finns en lag för svenskar. De får böter därför att de kallar inte dit 100 man som börjar banka skiten ur poliserna. Svensson tar emot sin böteslapp och så är det bra med det. Anarkotyranin. Men alltså vi måste ju, innan vi avslutar det här blocket, så kan vi ju inte undanhålla lyssnare och tittare en jäkligt intressant tagning på det här med kultur. Du, innan du säger det så måste jag citera. Jag fick från Fåglarna idag ett citat från en polis i Stockholm, ett yttre befäl som sa så här. Vänta bara tills det går upp för gängen att de helt och fullt kan ta över ett område och kontrollera det utan att vi kan göra något åt det. Mm. Och trenden som vi ser på fältet, om den håller i sig, så kommer vi att få autonoma områden styrda av allt annat än svenska myndigheter. Och vad ska då vårt motdrag bli? Större hoppborgar, tivoli, gratis läsk. Alltså står du när det är fel. Alltså han säger att de kan redan ta över dem helt och hållet. De styr ju dem redan, men de kan helt och hållet hindra polisen från att överhuvudtaget ta sig in där. Det är bara en tidsfråga. Vad ska polisen göra då när de har backat och backat och backat och backat? Ja, så vi var ju inne på detta redan i förra podden, att apropå sluta skjut-projektet, varför det är dömt att misslyckas i Sverige.
Det är ju av den anledningen att det bygger på i det amerikanska rättssystemet så kan åklagare erbjuda olika dealer att okej, gör detta och detta och detta, annars så sätter jag dig i fängelse på 20 år. Ja. Men den svenska varianten av det här sluta skjut, det är snälla, du kan väl sluta snälla knark och du kan väl sluta och mörda folk. Och det är liksom, man har ju ingen morot att erbjuda dem. Men framförallt sitter ingen piska. Nej, precis. Varken eller. Varken piska eller morot. Då ja, moroten skulle väl vara pizzan då. Gratis pizza. Ja, nu tror jag då med tanke på alla miljarder som de här kriminella gängen omsätter i knarkförsäljning och annat, att attraktiviteten för en pizza är kanske något begränsad, för att parafrasera Henrik Jönsson. Helt men alltså, och vänstern älskar ju att säga att ja, men hårdare straff hjälper inte och det är och tuffa tag, det har aldrig hjälpt och så vidare. Jo, det hjälper därför att du rensar bort de här människorna från gator och torg och hindrar ny rekrytering såklart också. Så självklart att det hjälper. Ja. Ja. Och nu så ska vi då, jag fick tips via Twitter om den gamla norska fantastiska dokumentärserien Hjernevask, som jag har, den är från 2014 tror jag. Ett avsnitt som handlar om våld. Och bland annat så ställer Harald Eja frågan, finns det kulturer som är mer våldsamma än den norska? Och så går han först då till en kvinnlig kriminolog och hon säger nej, att de är lite mer hissiga. Hetsiga är det väl det? Nej, det är bara så som de pratar. Det bara låter som de är hetsiga. Ja, det är så dumt alltid. Och så åker han till USA och så pratar han med en professor där som har gjort egen forskning. Och det här är ju så bra, därför att det handlar inte om folk från Mellanöstern kontra västerlänningar, utan det handlar om sydstatare i USA mot nordstatare i USA. Då är det ju ganska riskfritt att prata om skillnader i kultur. Richard Nisbet är född och uppvuxen i sörstaterna, i El Paso i Texas. At age 17 I went away to college in what to me was a foreign country, Boston, Massachusetts. För sörstatsgutten Nisbet var det många ting som föltes främmed i norrstaterna. And one of them was that middle class people don't kill each other. In Massachusetts. And they did where I came from. I delar av sörstaterna är det 4 gånger så många drap per 100,000 invånare sammanlagt med norrstaterna. Och det är särskilt en typ av drap som förekommer oftare. It was found that the homicides that were elevated were those where there was plausibly an insult, a romantic triangle or an argument in a bar or something. Men varför var det så många drap utlösta av förnärmelser akkurat i sörstaterna? Nisbet och hans kollegor begynte att göra stora spørreundersøkelser i olika delar av USA om hållningar till våld, och de fann 3 ting som skilte sörstats från nordstatsamerikanerna. First of all, the appropriateness of violence in response to an insult. Secondly, the appropriateness of violence if there's been some kind of threat to home or family. And third, violence in the socialization of children. Sørstatsamerikanerne lærer nemlig sine barn andre holdninger til vold enn nordstatsforeldre. If a kid comes in and tells his parents that some other kid is beating him up or threatened to beat him up, I mean, the northern parent, the civilized northern parent, would like, you know, should reason with him. You should try and figure out what it is that why he's behaving this way, and you know, or you tell the teacher. The southern reaction would be, beat that kid up or you're in trouble. Nøkkelen til å forstå disse forskjellene fikk Nisbet fra en kollega som hadde studert kulturer i Midtøsten. And he says, oh yes, that's culture of honor. Det er altså ikke bare i Midtøsten man har æreskulturer. Men er det sånn at folk fra æreskulturer faktisk er mer hissige? For å teste ut dette gjorde Nisbet et eksperiment som har blitt berømt som det såkalte drittsekk-eksperimentet. We had southern and northern US subjects who were at the University of Michigan come into the laboratory for a study on thinking.
As soon as they get to the laboratory, they fill out a questionnaire. The experimenter says, please take your questionnaire down to the end of the hall and leave it on the table at the end. And there's a guy standing at one of the file cabinets with the drawer out, and he's blocking the participant's way to the table. Participant turns around and he's going to have to get past this guy at the file cabinets again. So the guy slams the cabinet door shut, pushes into the shoulder of the participant and says, asshole. Now the question is, how do people react to this? Northern subjects are a little startled and sort of laugh. I mean, sort of, what's your problem? The Southern subjects flush. Asshole. Hey! I mean, they get obviously angry. Nisbet tog också spyttpröver för rent kemisk och måla hur sinte de egentligen hade blivit. When we measure subsequently their cortisone level, which indicates their stress level, that's been increased. It's been a stress for the Southerners. It's not a stress for the Northerners, so far as their cortisol level is concerned. And testosterone level increases for the Southerners, so they're ready for a fight. It doesn't increase for the Northerners. Det är oerhört intressant det här. Och det kan man ju direkt lägga på svenskar, danskar och norrmän också naturligtvis. Alla nordeuropeer jämfört med faktiskt en hel del sydeuropeer. Men framför allt mellan östern och Afrika. Mm. Och min teori är ju då, som jag inte tror är helt långsamt, det är ju att dels handlar det om gener. Alltså att om du lever i en kultur där liksom aggressivitet premieras, så kommer de mest aggressiva individerna att vara de som fortplantar sig. Såklart, ja. Det är ju ren, ja, du vet, Darwin. Och sen är det också att kulturen i sig uppmuntrar aggressivitet på olika sätt. Och jag kommer tänka på att säga det helt kort. För detta boxningsvärldsmästaren Tyson Fury, jag vet inte om du vet vem han är, en fullständigt galen människa. Han är i sig född i Manchester i England, men han är alltså av irländsk resande släkt. Och vad det gäller irländska resande så är det ju så att det är ju de som kallas för irländska asfaltläggare ibland. De är som romer, fast de är vita, eller vad man ska säga, så de är inte så. Men jag såg en jätteintressant dokumentär om deras kultur, och där är det alltså så att när de bor ju i husvagnar och du vet så här, de är resande, alltså de är och där är det alltså så att när ungarna är typ 2, 3, 4 år, så skickar de ut dem och slåss mot varandra. Oh. Det är en del av deras kultur liksom, att ungarna ska lära sig slåss redan från det att de är jättesmå. Så föga förvånande så har det fostrat en del duktiga boxare och sådär, va? Men där kan du snacka om en kultur som uppmuntrar våld. Ja. Ja. Så är det ju, alltså det är precis som han säger, att de här nordstata föräldrarna, precis som svenska föräldrar, om ett barn kommer hem och säger att min klasskompis bara slår mig, så säger man, oj, men kan du försöka prata med honom, varför är han på det viset, vad är problemet egentligen? Medan sydstatsföräldrar och mellanösternföräldrar kan vi säga här, skulle ju säga, ut och slå ner den, annars ska du få med mig att göra. Ja, därför det är ju också det här att föräldrarna vet ju att ungen kommer ju inte ha någon framtid, kommer inte kunna klara sig om den inte utvecklar den här aggressiviteten som premieras i deras samhälle. Ja, precis. Och även nu är de inte i sitt eget samhälle, men vi har låtit dem leva som om de var i sina egna samhällen. Och vilka är det som drabbas av detta? Det är framför allt de svenska barnen. Det är de som har lärt sig att man ska prata med folk och man ska inte slå tillbaka. Och nu blir de nedslagna, pissade på och förnedrade på det mest brutala vis. Mm. Alltså, vår vän Nikolaj Sennels, psykologen, skrev ju en bok för ett antal år sedan, men som du och jag säger mera översatt till svenska. Helig vrede heter den. Den finns att köpa på nätet om ni går in på Logikförlag, tror jag. Har väl förhoppningsvis fortfarande böcker kvar. Och den handlar om just den här alltså det olyckliga i när de här två kulturerna möts, och den ena, i den ena kulturen så premieras
passivitet och förståelse och snällhet, självkontroll och så vidare. Nikolaj observerade ju detta när han var psykolog på ett ungdomsfängelse i Köpenhamn där det primärt fanns då muslimska ungdomar och han kunde med egna ögon och öron se och höra hur de resonerade. Alltså där handlade det om att jag slår först. Mm. Och det fanns inget egenvärde i att vara liksom snäll. Utan alltså det är ett helt annat sätt att tänka. Och när en sån människa, det var det Nikolaj skulle vara säga, när en sån människa möter en svensk sostant som vill bjuda på saft och bulle och sitter och åh, du synd om dig, det kan ju bara gå på ett sätt. Ja, och vi har alltså bjudit in de här våldsamma kulturerna till vårt land och sagt till människor att de är precis som vi, allas lika värde, alla är lika fina. Och nu står vi här med detta kriminella helvete där barn skjuts, där poliser skjuts, jävla poliser är uppgivna och menar att de kommer snart att upprätta kalifat i sina getton. Mm. Ja. Och ändå är det ingen som verkar vilja göra någonting alls i vår nuvarande regering. Men du Ingrid, vi får ju ta och riva av lite sprutnytt så här på sluttampen. Ja, scary stuff hörni. Vi lägger en massa andra länkar här också om ni vill fördjupa er ytterligare såklart i det här. Men nu är det faktiskt dags att knyta ihop måndagssäcken Ingrid. Och om man gillar det man ser och hör här idag, vad gör man då? Om man vill stötta vårt Sverigeräddande opinionsbildande arbete så kan man skicka en swish, man kan sätta in på bankgiro, man kan använda donorboxen där man mycket gärna får bli månadsgivare och så har vi medialink-knappen för lite mindre belopp. Och alla uppgifter hittar ni på ingridomaria.se om ni nu inte redan har våra uppgifter såklart. Vi önskar er en underbar vecka. På onsdag tror jag bestämt att vi dyker upp igen med en liten specialare. Och så på fredag blir det ju nyhetsveckan igen. Men därefter hade vi faktiskt tänkt att ta 2 veckors semester. Vi har inte haft semester på hur många år? 10? 15? Det var på .se när vi var anställda där 2008. Vad blev det? 12? 13 år? Just det. Ja. Och nu tar vi chansen att ta 2 veckors semester och hoppas ni inte helt glömmer bort oss under den tiden. Men vi känner att vi behöver verkligen pusta ut och tänka på någonting annat än eländes nyheter från Sverige. Ja, och ladda batterierna. När vi kommer tillbaka sen så kommer vi förhoppningsvis vara på god väg till att ha fixat en ny videoplattform för våra sändningar. Så att vi inte är så himla beroende av YouTube som vi är nu. För det är fruktansvärt påfrestande och tröttsamt att bli avstängd var och varannan vecka från YouTube. Men vi har en ny lösning på gång hoppas vi som kan konkurrera med de här töntarna i Silicon Valley. Så kan vi ge dem fingret, det ska bli skönt. Ha det bra så länge, vi ses och hörs igen på onsdag då. Det gör vi och Gud välsigne. Gud välsigne.